Ett. Två. Kör. För igång, Halo startgalopp 3, Per Briar, snabb utifrån 6, Mikado Amok. På väg till täten får i ryggen ett Framant. Först i andra, 2, Bally och Jocelyn. Som fjärde häst, 4, Red, White and Blue. Därefter finns invändigt 9, Ignatius. Andra spår 5, Cadillac Dimanche, innanför den 8, Viera. Ställt sig tillbaka sist i kön 3. Berbriar inom invändigt i kön också 7. Claude Debussy. 500 meter inleder vi på 15,5 med 6 Mikado Amok främst. Först utvändigt en bit ner nu. 2 Bally och Jocelyn. Rygg på ledaren för ett Framant. Tredje på innerspår 9 Ignatius. Andra i andra spår 4 Red, White and Blue. Fram i fjärde invändigt 7 Claude Debussy. Fjärde i andra spår 8 Viera. Kön finns 10-2, 3 Berbriar. Där framme 6 Mikado Amok får styra och ställa. Här på väg upp till kilometern. Inledningsrundan travas på 17,3 fram nu i tredje spår. 5 Cadillac Dimanche får svara vid utvändigt ledarna varande 2 Bally och Jocelyn. Varvet i mål, office lopp i fyras andra avdelning. Ryck på ledaren för ett Framant. På gång i vida spår ifrån kön Berbriar nummer 3. Sist i klungan 10-2. Alltjämt i täten 6 Mikado Amok. Gro jobbar vidare på utsidan, gör 2 Bally och Jocelyn i tredje spår 5 Cadillac Dimanche. Med som andra i tredje spår 3 Berbriar, andra utvändigt just nu utan lucka 4 Red, White and Blue. Nu på ledande nummer 6 Mikado Amok när vi har halvvarvet hem. Utan lucka i andra utvändigt 4 Red, White and Blue i tredje spår. Jobbar nummer 5 Cadillac Dimanche. Provar nu kanske en vidare spår, gör 3 Berbriar som ju är återkommande. Men det är de två främsta som fortfarande har det. 6 Mikado Amok kommer att komma först in på upploppet. 2 Bally och Jocelyn är på utsidan. Långt ut återkommande 3 Berbriar. Övertag för 2 Bally och Jocelyn. Så har luckan kommit för Red, White and Blue. Och Ulf Ortsson avgör precis som han vill. Vinnaren Red, White and Blue. Ja, Rejo Lillendals Red, White and Blue med Ulf Olsson i styrken hölls det på rätt gångart i eftermiddag och senast på Solvallan galopp. Ja, han var rullning på galoppen den gången och ja, det var lite oturligt kan man säga. Så att, idag skötte han sig och då avgjorde han på bra sätt. Hade Rejo ändrat på någonting? Ja, lite grann. Jag vet inte vad han gjorde. Han kändes jättefin innan galoppen där också. Men jag vet inte om han bara slappnade av när han kom först och därför bara han började rulla. Och idag var med på noterna. Hör du, luckan kom lite sent. Ja, det gjorde han. Jag tycker jag hade en bra rygg och när bergen gick där så det är klart jag vet att bergens hästar går ju ofta hela vägen. Men jag provade att sitta kvar och sen gällde det lite tur att man alltid löser sig naturligtvis. Men ja, hästen fick ett fint lopp och avgjorde på ett bra sätt. Har du läst på lite grann så du tror att du hälsar på oss fler gånger idag? Nej, jag trodde jag skulle hälsa på någon gång igår början, men det var skönt att fick in ett lopp här idag. Jag kör inte så jättemycket idag. Det kör nog inom V75 och det är väl Nadal Rola som jag tycker är intressant att köra i den loppen naturligtvis. Det är en häst som man alltid tror lite på, men det är ett tufft lopp och det är lätt att slå som propulsion, men alla lopp ska köras. Du får hitta en sån där rompsport på honom. Vi får göra det. Välkommen åter, grattis. Tack. Trion 4, 2, 8. Ger oddset 45,92. 45,92.